Hot mot demokratin, ungdomens förfall och belagda med importförbud. Det är en del av jeansens historia. Något som vi idag tycker är ett självklart plagg har inte alltid varit det. Jag heter Emma Severinsson och jag är modehistoriker. Och just nu skriver jag på en bok om mode i folkhemmet och bland annat om ungdomsmode. Det är under 1950-talet som man för första gången pratar om en ungdomsgeneration. Medan klivet från barn till vuxen tidigare skedde mer direkt, så förlängs nu det steget och ersätts av en växande ungdomskultur med inspiration från USA. Det som händer är att ungdomar börjar tjäna mer pengar på 1950-talet och blir en egen konsumentgrupp för första gången. Efter andra världskriget så ser vi ett vurmande för amerikansk kultur. Det kommer av Hollywoodfilmer, rockmusiken och teknisk utveckling. USA ses helt enkelt som modernitetens hemland. Även om jeans å ena sidan ses som ett funktionellt fritidsplagg på grund av sitt slitstarka material, så kommer en annan och tuffare bild från Hollywood. Marlon Brando, Elvis och Marilyn Monroe bär alla jeans. Men den stora frontfiguren för jeansmodet blir James Dean med sin film Ung Rebell. Jeansen kommer att bli en del i det här utmanande ungdomsmodet, och det beror på att de är ett arbetarplagg från början och bryter av mot det här ganska formella modet med kostymer och klänningar som man annars har sett ungdomar i. Ordet jeans kommer från italienska Genoa, där de första jeansliknande arbetsbyxorna dyker upp redan på 1500-talet. Och jeans är amerikansk slang för just sjömän från Genoa. Men det är först genom 1930-talets cowboytrend som jeansen blir riktigt populära i USA. Efter andra världskriget så återhämtar Sverige sin ekonomi. Det brukar kallas en guldålder. Och här så blir det också attraktivt med produkter från USA och däribland jeansen. 1947 tar NK:s chef Erik Prål de första amerikanska jeansen till Sverige. Gold Rivet. Det blir stor succé och jeansen säljer slut på nolltid. Men intresset för amerikanska produkter blir för stort, enligt svenska staten. Importerna överskrider exporterna, så man inför importrestriktioner för att säkra ekonomin. Amerikanska jeans blir förbjudna att importera. Erik Frohl blir ju rådvill här. Han vill fortsätta att tjäna pengar på de här amerikanska jeansen och kontaktar då Algot Johansson på Algots. Och därigenom börjar man producera svenska jeans. Men trots svensk produktion blir jeansen fortfarande inte helt accepterade. Konservativa krafter står emot. Det är inte fråga om något förbud, säger rektor Fylking till Aftonbladet. Jag har uttalat mina önskemål beträffande klädseln vid skolan. Jag förbjuder ingenting, men jag tycker inte om uppkavlad långbyxor på flickor. Skulle det inte gå lika bra med en klänning eller en kjol? Även Svenska herrmoderådet vill få bort jeans ur 1950-talets mode. De ser det som sitt uppdrag att rädda samhället från jeansen, som de menar riskerar att göra svensken till en sämre människa. I värsta fall kan jeans till och med utgöra ett hot mot demokratin. Jeansen kommer att bli en symbol för att ungdomar bryter mot vuxenvärldens förväntningar och traditionella normer. Och när det kommer till flickor så är ju inte byxor ännu fullt ut accepterat, så där blir det ännu mer normbrytande. I en rådgivningsbok beskrevs de nya klädstilarna som lustiga, eftersom att en flicka ena stunden kunde uppträda i jeans och vara en tuff pojkflicka för att i nästa dyka upp i krinolin. Men den 1 april 1960 vänder det för jeansen. Staten häver importrestriktionerna och det blir fritt fram för amerikanska jeans igen. Jeansen blir mer och mer en byxa för alla. Sedan dess kan vi se hur jeansmodet har förändrats väldigt mycket.
Midjan har vandrat upp och ner. Det har varit väldigt, väldigt smala byxben till att vara väldigt, väldigt breda. Det har varit ljusa jeans, mörka jeans och i mängder av olika färger. Idag kan vi ju se att jeans är ett plagg som bärs av väldigt många och som många trivs bra i. Vi kan se dem på världsledare och kungligheter när de vill uppfattas som folkliga.